Nej men god dag och hej och välkommen på dig. Idag så tänkte jag visa i den här lilla extra filmen om hur vi gör för att få upp Debian på en Mac. Och eh, vi tar det från början. Om du har en Apple-produkt, en Apple-dator med ett Intel eh, en Intel processor då behöver du inte den här filmen. Men om du har en Apple Silicon processor i det vill säga en M1 eller en M2. Då kan man inte använda sig av VirtualBox. Det går men det finns stora, stora nackdelar med det. Till Virtualbox. Virtualbox är en programvara som man använder för att emulera helt enkelt en PC-miljö. För att kunna emulera den här PC-miljön så måste processorn som används vara en PC-processor. och En Apple Silicon-processor är inte sådan så av den anledningen fungerar inte Virtualbox på MacOS med en M1, M2 eller en senare Apple Silicon-processor. Du kan enkelt ta reda på på macken vilken processor du har. Om vi hoppar in till skrivbordet så trycker jag på äpplet uppe till vänster på macken och väljer om den här datorn. Här kan jag se att kretsen på den här datorn är en Apple M2. Om jag trycker på mer info så får jag upp den att kretsen som jag använder på den här datorn är en Apple M2 processor på M2-processorn och M1 och senare M-processorer också, M3 och så vidare. Så kommer jag inte att kunna använda mig av Virtualbox. Därför att Virtualbox kräver att man har en Intel-processor. Så om det är så att eh, du har en Intel-processor på din Mac då finns nedladdningslänken till Virtualbox på hemsidan och om det är så att du har en M-processor i din Mac då behöver du använda en annan programvara istället. Den programvaran som vi använder oss av i den här kursen för er som har en M1 eller en M2 eller en senare M-processor den programvaran heter UTM. Så vi kommer att använda oss av UTM för att få snurr på vår virtuella maskin. Och jag tänkte visa hur vi tar och gör det där. Vi öppnar en webbläsare och skriver in adressen. Vi börjar med operativsystemet tycker jag. Surfa till debian.org. Vi möts av den här sidan, så ser den ut idag i alla fall. Jag trycker på knappen andra hämtningar. Och här får jag då upp en massa olika saker som jag kan då ladda hem. Det jag gör här är att jag trycker på hämta en installeraravbildning. Och jag får upp en massa olika nedladdningslänkar. I vanliga fall så vill man använda sig av här olika arkitekturer som datortyper helt enkelt som man kan ladda ner. Olika datortyper som just operativsystemet Debian finns för. Här finns för 64 bitars PC-processorer och 32 bitars PC-processorer och så vidare. Eftersom vi har en ett eller en M2 eller senare processor. En Apple Silicon processor helt enkelt. Så bygger den arkitekturen på den som heter ARM64. Blanda inte ihop AMD64 och ARM64. Den vi vill ha på våran Mac med en m 2 chip eller 1 chip eller någon utav de här M-chippen. De här Apple Silicon-chippen. Det vi vill ha är ARM64. Så jag trycker på arm64 och eh, nedladdningen av Debians isofil sätter igång. Så där vi ska ha en virtualiseringsmiljö också som inte heter Virtualbox. Anledningen är ju som bekant att Virtualbox funkar inte på Apple Silicon-maskiner. Eh, kan för övrigt nämnas att eh, det finns en eh, Preview beta version av Virtualbox för just Apples Apple Silicon processorer. Jag har provat den. Den är ohyggligt skakig så den vill vi antagligen inte använda oss av. Som tur är så finns ett alternativ. Surfa iväg till mac.getutm.app mac Den adressen surfar vi till och vi kommer till den här sidan. Jag kan om jag vill betala pengar för eh, UTM genom att klicka på App Store och köpa den därifrån. Eller eh, så kan jag ladda ner den gratis. UTM är fri programvara så jag trycker på download-knappen där. För att helt Sonica ladda ner UTM. UTM är en virtualiseringsmiljö för eh, Apples Silicon-processorer och eh, när jag väl har laddat ner den i vanlig ordning så drar jag programmet och släpper på min Applications-folder. Och eh, med det så har jag installerat ett, i alla fall UTM. Så nu ska vi se hur vi kan starta igång UTM och eh, göra en ny virtuell maskin i UTM. Så vi hoppar in i datorn igen. Startade igång programmet UTM. UTM ser ut på det här sättet. UTM är vår Hypervisor. UTM är en hypervisor av modell 2 på samma sätt som att eh, Virtualbox är en hypervisor modell 2. Eh, till skillnad från exempelvis eh, VMWARE som är en annan virtualiseringsmotor som är en typ 1 hypervisor. En Typ 1 Hypervisor eh, installerar man helt enkelt på en dator vilken som helst. och Sen så lägger sig Hypervisorn ovanpå det där. Men eh, i den här kursen så använder vi Typ 2 Hypervisors. Och eh, då heter den eh, Virtualbox för PC-användare och för Apple Intel-processorer. Och den heter UTM för M-processorerna från Apple. Så där, dags att sätta igång. Vi har det vi behöver. Vi har Debians ISO-fil. Och vi har eh, laddat hem och installerat UTM som ser ut på det här sättet. Jag tycker att eh, det där får bli en bra start på det hela. Så det vi har gjort än så länge är att vi har laddat hem UTM via mac.getutm.app. Observera att det ska vara mac.getutmpunkt.app i början på där. Och sen så vill vi laddat hem isofilen för Debian också. Så vi fortsätter om en liten stund med att installera våran virtuella miljö. Tack och hej!